Yeah. Like a week, so it's okay. it's not so bad. I see. So yeah, you head after camp. You're gonna be heading to about 11 a.m. yesterday. Yesterday. Känns bra. Mycket, det är stort. Det är nya faciliteter och alltså för mig liksom så att det, men det är kul. Isen ser bra ut. Allting ser väldigt bra ut och professionellt ut. Jag vill bara mer att lära känna alla. Lära känna alla tränare. Lära mig liksom hur jag bor här och sådana grejer också. Så man är redo för det också. Så att det är mycket sådana grejer. Mycket bara bli redo. Sen är det klart att bli, jag menar, få med sig några bra ispass också. Nej, det är inte klart än. Jag vet inte hur det kommer bli än. Lite hoppas för mig så blir det väl något beslut snart här på campen, men ingenting än så länge. Jag tror det kommer vara lugnt, men jag tror jag är redo. Känns som att det passar mig bra att det går fortare ute. Snabba beslut med honom i huvudet om klubban. Så att, jag tror det är tror jag lugnt som jag gör det. Good to see you. Yeah, have a good one.